Hejsan hejsan. Nu tänkte jag visa hur man kan göra en egen bild i browsern och ändra namnet här, vad det står här uppe. Här sen står det nordvästpro.se. Och istället för den här tråkiga orangea ska vi se man till exempel kan ha ett hjärta som målet på en röst har. Jag börjar med att ladda upp en bild som inte får vara större än 16 x 16 pixlar bred. Och bild kan man ju ta från Google, bara man ser till så att det är inte är copyrightskyddat. Och då kopierar man den här. Och när jag använder med bildlängdskod däremot så brukar jag inte göra det innan man stänger kodmalen, så att man får kopiera det så mycket och gå tillbaka till exempel arkivet. I alla fall man klistar in koden där och kopierar hela koden. Sen kommer man in i sin kodmal och klistrar in den under hem så finns ganska högt uppe. Hittar man inte det så är det bara att trycka på Ctrl F eller Command F om man har Mac och söka på hem. I alla fall klistrar in den och så förrän ska jag alltid spara så röntgar jag om hela kodvalen om det nu skulle bli fel. Och som vi såg så blev det ett hjärta. Hur man ändrar namnet är jätteenkelt. Man går in i inställningar och vi kanske vill ha bara en textlogg. Och då kommer det att se ut så här. Och så är jag med sörboknaden bara inte språk. Det var allt jag hade att visa för idag. Hoppas att ni lärde er någonting och tack för att ni tittade. Hejdå!